eller till slut, gamla lejon? Nej, det ska du inte. För jag ska hugga av ditt huvud. Du ska... Här, du missar. Och sen kom den andra. Plötsligt kom hjälten. Plötsligt kom krokodiljägaren. Stopp i lagens namn, ditt håriga träskpelle. Nu säger jag bort polisen. Bra, nu kan vi strida i fred.